Tjena, välkommen till Över ett glas, den svenska ölkanalen. Ja, diskmaskinen går, ni får stå ut med den. Sue me. Idag ska vi dricka en Tack Brewing. Seems so long ago, IPA med Rivaka och Mosaic. Inte koll på Rivaka humlen om jag ska vara ärlig, och det är jag alltid. Alkohol 6,5%, barley oats wheat, EU-adress, det är skit jag i. Nej men alltså, vi kör. Den kostar alltså 99 kronor på glasbanken om man hamnar den där. Rea nu, nu kostar den 65, så passa på innan den tar slut. Gör så här. Och så för bisittaret över. Häller lite aggressivt. Mycket skum. Ganska ljus tjusmiskig. Jaså, mycket skum, aromen kommer inte fram jättemycket. Ska läsa vad glasbanken skriver om den då, det kan jag göra så länge. En zestig IPA som fångar smakerna med Rivaka och Mosaic. Mjuka, vinösa, oha. Och kryddiga toner från Rivakan tillsammans med söt woodruff. Okej, okay. Nyckligt gräs och apelsin. Mosaicen ger en touch ananas och honungsmelon tillsammans med en mjuk avslutande bäska. Extra pale och munich malt tillsammans med havre och vete ger en mjuk kropp med en lätt söt kakton som kompletterar och maximerar de fuktiga humlesmakerna. Okej, okay. Det låter ju väldigt bra. Det låter ju väldigt bajsnödigt också. Det var väldigt pretto-text, det var det ju. Så är det ju. Det vi får hoppas vara på är ju touch av ananas och honungsmelon. Mm. Det luktar ju lite friskt. Det gör den, absolut. Jag kan tänka mig lite ananas. Vi hoppas. Den är ju lite fresh. Ja, verkligen. Nu har jag snortat skummet en gång av misstag också. Klassiker. Att, jag vet inte hur många gånger jag har gjort det. Mycket ananas i min näsa nu. Skål. Sent kom det bästa. Mm. Men det är ingen överväldigande bästa, utan den är lite snygg. Ja, ja. Välbalanserad, och det är mycket av den, men ganska mild kan man säga där samtidigt. Ja, det gjorde jag då. Men, ja, men det är just för att den är så balanserad. Mm. Annars hade du stuckit ut med sötma eller stuckit ut med bästa, men den är en nice helhetsupplevelse. Och sen kommer det en liten släng av bästa. Och den kommer sent. Det är som en dubbel. Lite sådär. Sen kommer den tjusmisk på slutet. Upplevelse. Tjusmisk kanske inte. Kanske inte tjusmisk. Men det nej. Kommer den lätt efter det väska. Det är korrekt. Vilket gör att jag gillar ju den här. Jag brukar ju inte gilla efter väska. Men när den är så här pass snäll. Mm. Men ändå ligger det som en fräsch väska. Det gillar jag. Ja. Ja, men den är rätt nice. Antappt snittet ligger på 4,02. Det kan jag förstå. Ja, det är väl ungefär där jag hamnar också som en jävla herrmapa, men jag tror det är en 4 eller? Du, vi ska släppa in dig. Eller ska jag vara tjurig och sätta 3,75? Jag tycker att den är... Eller? Är den bara värd 3,75? Vad är det du gnäller nej, på? Nej, men det är den inte, men... Varför är den inte värd 4,25? Vad saknas? Jag kan gnälla lite på kroppen. Ja, absolut, men den är också 6,5%, så det är en klassisk IPA-styrka som den ska säga bara... Då ska den ju inte vara speciellt fullbordid. Nej, priset är rimligt om man köper det på rea för 65 spänn. Mm. 99 kan vara dyrt. Om vi jämför med, nu heter den kanske en West Coast här, men om du jämför med den här, för den har ju samma bäska egentligen som en West Coast, kan du tänka lite. Eller bör ha, tycker jag. Och då tycker jag att den här tar över lite. Sen finns det en viss stickighet sent. Det är nästan inte värt att nämna, men det finns lite. Det tycker jag. Ja, det blir definitivt inte 4,25.
Men okej, okay, jag är med på ditt spår och sätter en fyra då, hänger med alla på untapped. Men det är, det är en evigkant fyra. Bussig, det är någonting som inte heller är. Nästan inte 75, men det är fyra. Vad är det som stör? För 99 spänn, då hade jag känt att 3,75, men för det priset, för den smaken du får, då känner jag att det är en 3,96. Då avrundar vi uppåt till 4. Vi säger 4. Vi säger 4. Nu har jag kommit in så att jag orkar inte hälla upp mer. Tomt glas, Track Brewing, en 4 helt enkelt. Mm. Ja, jag kan. Thank you.